Hej! Idag tänkte jag spela in en kort video där jag startar min Corvette. Jag brukar göra det ungefär en gång i månaden under vinterförvaringen för att bensin inte ska stå och torka i förgasaren och diverse. Hålla den igång och sen är det alltid lite roligt att starta bilen. Det här är min Corvette alltså. Det är en 1975 Corvette C3 med 350 motor. Jag har ju batteriet alltid på underhållsladdning. Så vi börjar väl att stänga av den. Vi tar ur den. Sådär. Kopplar ur. Jag gör det för att jag vet inte riktigt om elektroniken i laddaren kan skadas av att man kör startmotorn. Det är lika bra. Vi måste ansluta batteriet, det har jag frånkopplat. Det är dåligt ljus, det tar vi inget extra för. Sådär. Så här ser den ut, den har gått knappt 9000 miles enligt den där räknaren. Alla instrument fungerar. Till och med klockan som jag har hört inte alltid fungerar på de här gamla bilarna. Originalradion. Jag får inget annat än brus i högtalarna, så den kanske man ska ta en titt på någon gång. Men nu startar vi den. Jag brukar först bara dra startmotorn en stund så att vi får upp lite olja i motorn innan vi ger den några gaspump så den tänder. Vi kör! Där har vi oljetryck. Vi ger ett par pump på gasen. Ett par till. Ja, det är märkligt. Den brukar starta. Ett par till. Nu är det ett par månader sedan jag startade den här senast, så det kan ju förklara tjurigheter, men vi tar ett par pump till och drar på. Här vaknar vi till liv. Ja, det tog lite fler försök än det brukar, men igång är den. Fint oljetryck.
kika lite motorn. Och så brukar den ju ha, den har ju automatchock så att den har lite högre tomgång en stund tills den blir varm och sen går den ner. Vi kommer tillbaks när den har blivit lite varm. Nu har motorn gått en liten stund så då drar vi på gasen lite grann, ska vi se om tomgången ändras. Så, då öppnar choken och sen så går den ner på normal tomgång. Och det är lite det här ljudet man är ute efter. Såklart lite koll på oljetrycket hela tiden och vattentempen. Den börjar stiga, den blir ganska fort varm den här bilen, så det är ju ganska bra. Sedan när man startar en bil så här på vintern så ska man inte bara starta den och fisköra den lite grann, utan nu är den igång och då får den gå ordentligt så att oljan får bli genomvarm och så vi inte får massa kondensbildning på grund av temperaturvariationer här och där i motorn. Så nu får den här gå en stund och så återkommer vi om en liten stund. Så, nu har bilen gått en god stund. Och om man nu tittar på... Jag har ju bara vattentempmätare i den här bilen. Och den talar ju om då kylvattnets temperatur. Den säger faktiskt ingenting om oljans temperatur. Och det är ju att oljan är varm som är det viktiga för själva motorn. Det vi kan se på oljetrycksmätaren är att den inte längre är uppe på, ja vad kan det vara, 60, 70, 80 psi. När jag ökar varvtalet på motorn lite, då stiger oljetrycket. Men på tomgång så har nu oljetrycket gått ner till 40-50 någonting. Anledningen till det är ju att oljan har nu blivit varm, och när oljan blir varm så sjunker viskositeten. Betyder att den blir mer lättrinnande, och i och med att den rinner lättare så blir det inte samma tryck. Så i det här fallet betyder det att nu är motorn ordentligt driftvarm. Och det enda som återstår nu är väl att stänga av, men ja, kan inte ha en V8 utan att gasa lite. Så, får duga. Annars kommer grannarna. Tack för titeln!